Kom in i stugan! Is this your car girl? Nej. Nej, inte än. Förhoppningsvis så får vi den efter det här. Är detta i samarbete med... Nej, men de har varit snälla och lånat ut bilen i alla fall. Så det är inget... Jättekonstigt. Eller hur? Den är så nice. Det är XX... Exakt. Se 90 eller någonting. 60. Exakt. Okej. Nu kör vi. Det är så kul. Alltså jag var så nervös hela dagen. I love this carpool. Tack. Jag kände det, jag älskar att köra bil och jag älskar alltså, så här, att lyssna på musik i bil. Yes. Och jag kände så här, men fan, då gör jag det i bil och så har jag valt ut och du är en av dem jag verkligen vill visa mitt EP för. Så, oh my god! Okay. Jag är fett glad för din skull. Alltså vi musikaliskt känt varandra länge. Ey, du var där när jag blev upptäckt. Alltså hallå, jag var där när... Du satt där när jag blev upptäckt. Ja! Och du bara rappar igen! Och jag bara, vem är den här tjejen? Ja! Det är alltså verkligen en full circle moment. Det är sjukt och den resan hem var jävligt rolig. Va? Din telefon. Alltså verkligen. Så jag sa det, jag bara fan, alltså Imen, du måste ju vara en av dem jag visar det här till. Alltså det är en ära, du vet det här med musik. Det är så personligt. Exakt. Och det är, du vet när någon är så här, jag vill visa dig min musik. Alltså jag personligen hatar, du vet när man visar sin musik till någon och den kanske så här börjar pilla på mobilen eller typ så här, då blir det så här, hallå! Lyssna. I worked on this shit! Exakt. Du ska lyssna på varje ord, fattar du? 100%. Been some months since we last spoke. Opted on a different road. Case you wonder which I chose. I can share what you want to know. No, I'm not available. I can't be asked to fade no more. Doesn't matter what you told. Alltså, bro, kan vi diskutera den här produktionen? Du vet, jag är dansare så jag lyssnar med dansöron. Det är så helt och jag hör den där. Exakt, alltså basen där. Yeah, shout out to my leg. You sound amazing. Alltså jag vet inte varför jag skakar. Alltså det här är exakt den typen av musiken som, du vet, ibland när jag åker hem, jag brukar ta den längsta vägen hem bara för att lyssna, and then like, då lyssnar jag på typ såhär Summer Walker, a little bit cancelled artist, men you know like this är soft music. Och nu senaste veckan har jag varit besatt av Joe. He's the goat alltså. Så att det är så sjukt att du visar mig sån här musik. Like, det faller verkligen in i det här old school era R&B som vi har alla saknat så mycket. Nej men wow, tack så mycket. Alltså, jag skakar. You sound amazing. Thank you love. Alltså jag skakar, jag är helt... Alltså vet du såhär, att ha känt dig sen typ såhär, sen du brukade uppträda covers. Exakt. Till det här. För mig är typ bara helt sjukt. Oh wow, tack. Like I remember när du brukade uppträda Rihanna cover. Exakt. Vad heter den låten då? Kiss it better, eller Kyss mig bättre. Exakt. Nej, alltså this was amazing. Tack. Oh my god, alltså jag... The world is not ready. Åh gulle. Okej. Alltså, du vet, jag backade bak med mig. Ja men sätt dig, chilla, det är det jag vill. Årets Grammy för R&B går till Luciia. Wow. Nej, alltså skojar du med mig eller? Alltså. Are you fucking kidding me? Nej, va? Nej, det räcker. Vem ska de annars göra någonting i år? Alltså jag dör. Det är så sjukt. Yo, this sounds amazing. Turns out different. We knew what we were risking. We know. There's some shit we don't agree on at all. I'm not hating, 'cause naturally I actually miss it. But there's no joy in these consequences. But I can see if I haven't
just move to keep going on. We can't say who no right told you so. If we decide to leave it alone, leave it alone. And the truth will never make you and we know it, we don't belong. But we're both in denial about it. I think I confuse myself, cause I keep falling in love with the same bad habit. A pattern doesn't mean it's meant to be. A pattern just means I took too long to leave. But it's time, I need to leave, cause you just don't get it. Period. Don't be bad, can't keep reminding you how precious time is, and you're wasting it all on me and alone. You just don't get it, babe, just don't get it. When will you get your shit together? You just don't get it, babe. If you feel like there's some kind of pressure, just don't get it. Just don't get it. Just don't get it, babe. Just don't get it. When will you get your shit together? You don't get it, babe. Just don't get it. If you feel like there's some kind of pressure, just don't get it. Just don't get it. Alltså mannen, driver du? Alltså tack. Luciia, don't take it too hard. It might be broken, but you learn from your heart. Mistakes are good. You should make more, even if they're not all yours. La Madre de Rio will always clean your path for you to get back to you. So carry on. Det här låter som ett album. Alltså, it really sounds like an album. Should have been different. Why is it so hard? Never show affection. That's just who you are. Alltså vänta, stopp. Jag måste ju, alltså vet du? Ja. It's been such a long time sen jag hörde typ a good ass bridge. Oh wow. Och då, alltså jag kan höra att det är mycket live-musik. Exakt. This is like a live EP. Stämmer, exakt. Eller hur? Ja, det var den känslan jag var ute efter. Man kan höra det on the drums. Alltså de här fina violerna. What? Like, shout out to whoever did the production. Alltså det är Malik Loveridge, he's the executive producer för hela skivan. Are you serious? Like the productions are productioning. The productioning. Ja, alltså, and then alltså du bara låter så sjukt bra. Like you sound fucking amazing. Thank you babe! Oh my god! Och du, såhär, jag älskar när du går med, för du har ju naturligt en mörk röst. Exakt. And I love the fact that you're using a lot of it. Tack! Faktiskt. Tack! Och för att jag tycker att det ger en dynamik när det sen blir ljus. Jag fattar, ja. Nej, wow. Okej, the last song då. Det här är sista låten. Since you can't act right, how about I act right? You for a minute, maybe I'll act like I do for a minute. Since you can't act right, how about I act like?
Wow. Alltså det är... Alltså jag är så, alltså mina händer svettas. Jag är kall, jag skakar. Jag är helt... Det där. Alltså nej, oh my god! Det är sjukt. Jag tycker det låter så internationellt. Alltså tack. Dude, if you would have told me this is... fan, whoever, jag hade bara okej. Om jag inte hade känt det och de hade bara, det här är den största R&B-artisten i USA, jag hade bara okej. Oh wow, det like är it sounds, alltså det är verkligen, jag gillar att låtarna, det är enhetligt. Faktiskt. Tack. Alltså tack. Och det var alltså såhär med hjälp då av Malek som har producerat allting. Alltså det, och grejen är såhär, det är inte som att vi bara gick in i studion och bara nu ska vi göra ett projekt. Nej, utan vi träffades, vi klickade första dagen, alltså såhär, och sen dess har vi bara snackat varje dag, du vet såhär, bara fått ihop det. Och men verkligen, det är då det blir bäst. det är bara, alltså it's God, alltså vi säger det varje dag. Organiskt möte, ja 100%. Och så, alltså det, It sounds amazing. Tack. Alltså shoutout till alla, alltså the production. Ja, alltså vi har fan Marl, vi har August från Sverige som varit med. Alltså vi har verkligen, och Naomi som har skrivit, alltså. Men det är så sjukt när man hittar folk man verkligen kan känna sig safe med. 100%. Alltså jag tackar Gud varje dag. Jag är så jävla tacksam att jag har det hörs. Att jag har träffat de här människorna och att jag såhär, och också att jag vågar. 100%. För att när man skriver om kärlek, alltså det är ju alltid lite jobbigt. Det är det. Och grejen är alltså, det är också typ Word Spent, den första låten vi skrev ihop, och det var första gången jag träffade Malek, och då gick jag in i rummet och var såhär, okej, nu ska jag vara helt råärlig vad jag vill skriva om. Och det är såhär, jag bara, alltså den låten handlar ju om min pappa såhär. Och då förstod jag bara såhär, alla saker började alltså falla på plats. Det är såhär, det är klart som fan att jag har gått efter all toxic trade och du vet såhär, för att jag har trott att det är det sättet jag ska bli uppskattad på. 100%. Och någonstans här förra året, innan, det är så sjukt att augusti förra året, jag träffade Malek 13 september. Alltså jag kan men ja, för att det var den dagen it changed my life. Alltså för att månaden innan så var jag såhär, Luciia, för det var en incident som hände, så var jag såhär, Luciia, du kan inte hela tiden såhär skylla på omvärlden. Nej. Vad kan du göra för att inte hamna här igen? Ja, för att man måste ju ta ett ansvar at one point. Exakt. Like, om man är med samma typer av, alltså i samma typ av förhållande hela tiden, like, vad har man själv för ansvar? Det är letting det. These fuckers fuck with you. Exakt, plus att så här, jag kände bara så här, fan, jag vill aldrig känna så här igen. Nej. Hur gör jag för att inte känna så här? Och då sakta men säkert så började jag förstå. Sen träffade jag Malek och då var jag så här, okej, jag vill skriva min pappa idag. Och bara gå in i ett rum med en människa du aldrig har träffat och säga det. Och att han var så här, vet du vad, I got you. Då jag var så här, oh wow, alltså du vet, och så bara allting bara fortsatte och sen så it's a dream come true. Och jag har suttit på det här EP:t nu i över ett år och varit så här rädd att så här visa och bara, men jag bara för att det är så personligt. Och som du själv sa så här, att musik är personligt. Att visa till någon, man blir så här, oh my god, hur kommer någon ta in det här? Kommer de förstå vad jag menar? Och du vet, man kanske inte tycker exakt. Och du vet så här, du kanske har skrivit något personligt och tänker, oh my god, och så vad kommer de... folk inte ens tar in det. Exakt. Och det blir så streams beroende nu för tiden, så att allting blir så ogenuint och 100%. Och så jag var såhär, jag bara, inte lätt alltså längre. Nej, det är det verkligen inte. Och då jag var tvungen att fråga mig själv såhär, varför gör du det här? Och jag bara, jag gör det för att jag ska utvecklas och för att jag älskar det. Så egentligen det här EP:t har varit en sån stor personlig förändring för mig att det känns som det här har varit min terapi. Alltså, men det är inte det. We've been talking back to back med varandra. Förstår du? Det är såhär. 100%. Så och jag tror typ såhär, om man inte gör musik av de anledningarna, det är ju skönt alltså. Det är så sant alltså. Alltså. Det är klart man kan, det är klart alla låtar inte alltid kommer vara typ så heartfelt, alltså på det är klart man kan göra någonting som är lite lalligt. 100. Men jag menar om din liksom så här ingång inte är det här
like that it means something to you, you shouldn't do it. Det är så sant. Go work for something else. För du är också väldigt personlig i din musik. I try to be, men det, man hamnar ju också många gånger där att man skriver någonting som är fett personligt och så släpper man det. Sen kanske man inte får reaktionerna som man vill och man blir discouraged. Like, det är sanningen, man blir jättediscouraged. Och du säger för mig, det är också lett till att jag inte släppt musik på 2 år. Det är länge. Alltså 2 år, jag bara loggade ut. För att det är såhär, jag vill inte släppa musik bara för att släppa musik. Så jag fattar ju när du säger att du har suttit på den här i över 1 år. Like, I get that. För att man vill ju bara att den ska vara i ens bil. Ingen får höra den. Nej, men 100. Höra era åsikter. Exakt, bara tyst och bara lyssna. Om du ens får lyssna. Nej, men 100%. Nej, jag hör det. Alltså jag har knappt det. Jag har inte ens skickat till min mamma. Så hon är på mig och bara, kan jag få höra? Jag bara, nej. Lägg det höger. Eller jag bara in i bussbilen. Nej, men alltså jag känner bara, nej. Alltså gud, alltså Imen, att du ville komma idag och lyssna, det betyder så mycket för mig, verkligen. Det här, din ära, Lucia, skojar du? Alltså, din ära för att det, like I know what that means. Så tack. Ja, men tack själv. När släpper du det här? 23 november. Okej. Så då är det ute. Ja, typ ish. Och sen så har jag release party 24. Du är där. Jag är där. Soho House. Soho House? Okej, ja. Soho House? Nej, men exakt. Men Soho House är release partyn på. Och jag vill bara celebrate, have fun. Och jag känner att såhär, den dagen är let's celebrate everyone. Alltså, jag vill bara kramas. Ja. Jag lovar. Nej, men jag vill bara kramas, jag vill bara ha kul. Och jag vill bara att alla som är där ska känna att de firar någonting för sig själva. Även om det är jag som drar dit alla. Men jag vill bara det där är ditt sätt att inte vilja stå i centrum. Exakt. Vadå fira dig själv? Kom inte till hennes release och fira dig själv. Men du fattar vad jag menar. You can be the main character. Ja, men jag vill bara att alla ska ha kul. Det är så jantigt att känna exakt det. Du ska släppa en EP. Jag vet. Det är okej att den kvällen handlar om dig. Så du säger inte sånt där till folk så att de kommer dit och tror de är main characters. You ain't! But you ain't! Men jag har en present till dig här. Jag har skrivit ett personligt kort och så har du en merch. Och jag hoppas att den passar. Vad heter det? Green Day merchen? Nej, men exakt ja. Så det... Jag vill bara visa. Ja, så jag... Där The är... face is facing. Thank you love. Och sen jag hoppas att tröjan passar dig. Så, och det är för ett tack för idag. Tack snälla. Verkligen. Så fint. Alltså det här, vet du, jag älskar att du gör det här på det här sättet för att det är vanligtvis så är det typ, fan vet jag, skivbolaget skickar runt massa saker och så, man känner sig så tvingad att lyssna. Man bara, jag fattar. Bla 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 records. Men jag kände det att jag ville verkligen och jag kände såhär, man måste räcka ut en hand också för att bli sedd. Och jag är såhär, när det kommer till mig själv, jag är väldigt såhär, jag är mycket inne i mitt huvud. Men nu var jag såhär, vet du, jag vill verkligen ha en stund med alltså dig och sen andra så här och verkligen bara umgås och få visa och bara få vara utan att någon annan fixar det, utan att jag och det 100%. Känns så skönt. Nej, I love that. Och det är också det inspirerar mig 100% för att man vill ju alltid så här, göra det på olika sätt. And this is very inspiring. Thank you. Tack. Alltså, tack själv. Vi är exakt samma skal också. Ja, det har vi ju. Ja, det är också du. Ja. Babe, oh my god. Alltså tack Imen. Alltså jag skakar fortfarande.